Tillbaka till en helt ny video. Innan jag börjar med video tänkte jag säga, glöm inte gilla, prenumerera. Glöm inte prenumerera, gilla, kanske kommentera något. Så vet jag att ni uppskattar det jag gör här på YouTube. Och i dagens video så tänkte jag städa och organisera mina garderober. Så vi sätter väl igång. Min första garderob och där har jag bara några stycken. Fast den är ju ganska kaos. Jag tänkte städa lite i den här och sen kommer jag tillbaka. Jag tänkte berätta lite och sen typ snabbspola. Så ja, vi sätter igång. Ser ni mig nu? Okej, jag tänkte snabbspola och det. Jag berättar lite om vad jag gillar. Den här tröjan kommer från H&M och jag gillar den väldigt mycket för att det är typ sån här. Typ som ett fint halsband. Det gillar jag väldigt mycket, men den kan bara få vara kvar. Sen gillar jag den här väldigt mycket också. Det är typ, jag hade den. Den är liksom fin klänning och den har ett fint detalj också. Den här Adidas-jackan gillar jag också. Så, ja. Den här kappan använder jag inte så mycket, men jag gillar den också väldigt mycket. Vi kör den här. Och det är mest mina tröjor och det. Ni ser ju inte mig. Så jag tänkte, vi tar ut alla byxor. Och ordnar dem först. De här byxorna, jag älskar dem. Verkligen älskar. Men de ska inte vara där bland de vanliga byxorna. Eller, jo, det kan de. Mitt nya favoritpar är de här från Veromoda. Det är typ skinn. Thank you.
Okej, okay, som jag gjorde förut så... Alltså, ni ser ju inte med... Jag börjar längst nerifrån, tror jag. Det blir lättast för er. Mm. Lite. Mig. Okej, jag måste skynda mig. Jag vet inte. Den här tröjan gillar jag jättemycket. Jag gillar även min CK hoodie. Hoppas ni gillar den här videon, så ses vi nästa. Hej då!